Hej och välkommen till Malmö och Scandic Triangeln. Jag heter Thomas Ivarsson och arbetar som hotelldirektör här på hotellet. På Scandic Triangeln så har du nära till precis allt som finns i Malmö. Och vi befinner oss bara 25 minuter från Kastrup eller Sturup och besöker oss med bil så har vi ett stort garage i källarplan. Och precis runt hörnet har vi vår egen tågstation. Scandic Triangeln är bäst på möten och kongresser för upp till 450 personer. Och lösningar för logistik och flexibilitet är unika på det här hotellet och vår tekniska standard är väldigt hög. Vi erbjuder såklart digitala tjänster som webinars och streaming och alla våra mötesrum är behovsanpassade för att skapa så bra mötesmiljöer och rätt förutsättningar som möjligt. Fest och event, det är en naturlig del av Scandic Triangeln och vi skapar unika miljöer där du faktiskt även kan använda vår innergård på 1000 kvadrat. Och självklart bor du ju fantastiskt på Scandic Triangeln. Utsikten är helt magisk och samtidigt kan du njuta av att bo mitt i Malmö. Så varmt välkommen till oss på Scandic Triangeln.